tänker det. Jag bara go with the flow. Hej och välkomna tillbaka till Ice and Drugs kanalen. Nu står vi här på Birgersgatan och dagens agenda är att vi tänkte intervjua lite folk med lite frågor. Så häng med. Yeah, yeah. Hej, vad heter du? Teodora. Trevligt, trevligt. Då ska jag ställa några frågor till dig här då. Vad är din uppfattning om droger? Att det finns såklart och en del använder det. Har du någonsin använt droger eller känner du någon som har gjort det? Jag har inte använt droger själv och jag vet inte om jag känner någon. Det är ingenting jag vet i så fall. Tror du droger är ett stort problem i samhället idag? Absolut, det tror jag. Vilken drog tror du är den vanligaste bland ungdomar idag? Jag är dålig på namn så jag vet inte. Vad jag tror, nej jag vet faktiskt inte. Jag skäms att säga att jag vet faktiskt inte. Vill du ha svar på frågan? Ja, det vill jag. Det är marijuana, cannabis. Mm. Ja. Ungdomar. Ja. Tycker du droger borde legaliseras? Varför eller varför inte? Det är en stor fråga. Jag tycker inte det. För jag vill inte att det ska vara legalt såklart. Jag vet inte vad att göra den olegal också kan få folk att inte handla. Men nu mörkar man hur man handlar den. En svår, stor fråga. Ja, men den är ganska bred. Och alla har inte svar på den heller. Så jag förstår det där, 100%. Vad tror du det krävs för att minska droganvändningen i samhället idag? Alltså dina liksom, vad du tror om liksom... Jag tror att folk behöver veta mer om konsekvenserna. Med att både köpa droger, med att handla droger... Och med att använda drogen. De vet ju inte vad konsekvensen är. De tar ju bara den för stunden tror jag säkert. Tycker du det finns tillräckligt med information tillgänglig om droganvändning och dess effekter idag? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det finns tillräckligt. Man kan aldrig göra det tillräckligt. Jag tycker bara det kan öka mer. Mer liksom information om hur... dåligt det är både för samhället, för liksom den som tar drogen och för vilka konsekvenser för alla. Det är en ond cirkel för många. Inte bara användaren utan alla som liksom, använder, köper och säljer. Ja? Har du barn idag? Ja, det har jag. Går de kvar i skolan eller har de gått klart allt? De har gått klart allt. Vet du om det fanns på deras sida någon som informerade dem om droger? I skolan till exempelvis eller... Ja, bara typ allmänt. Kanske du som förälder eller? Nej, alltså, nej för nu gick min dotter ut tredje klass, tredje ring. Och nu är det ingenting hon kanske har sagt till mig att hon har tagit upp. Men jag tror inte det finns tillräckligt med information från skolan till eleven. Jag tror att man kan öppna och prata om den frågan ännu mer. Så jag tror inte man kan informera unga. Och jag tror att man kan gå ner i åldern också. Ja. Så att inte man gör den liksom... förbjuda den men inte göra den också väldigt, man blir ju nyfiken på någonting som inte syns och då vill man säkert bara prova det. Så de unga vet ju inte vad de egentligen gör, vad är det de tar. Så att de ska ju förstå innehållet vad det är. Absolut. Ja, så att, ja, men den blir ju förbjuden när man inte får ta reda på vad det är och våga prata om det. Ja, det tror jag. Tror du droganvändning kan ha positiva effekter? Absolut inte. Absolut inte. Vem ska ha positiv effekt? Men det pratas ju om att marijuana till exempel kan göra en person som har Parkinsons väldigt lugn. Att den får bort sina krampanfall och så vidare. Men då finns det säkert en läkare som kan medicinera ut den patienten en medicin för det. Så du ska inte ta en drog för att få må bättre. Absolut inte. Men tack så jättemycket för att du ville ställa eller ville vara med på intervjun. Skulle ni vilja vara med på en intervju?
ju på. Vi kom från Ice and No Drugs. Okej. Och vi har en YouTube-kanal och en podd som pratar om droger till det svenska folket. Vi ville bara gå på stan nu och se liksom vad ni ser på den grejen liksom, om droger. Jag tänkte ställa lite frågor. Går det bra? För mig går det bra. Ja, men jättebra. Vi kan börja med att ta era namn. Marie Nordström. Och jag heter Yngve Nordström. Trevligt. Vad är er uppfattning om droger? Jag är ju en gammal generation och egentligen så tycker jag att allting som människokroppen inte egentligen mår bra av är en slags drog. Men sen så finns det ju droger i form av alkohol som vi själva njuter av. Där går väl någon gräns för mig vad droger är och så godkänt. Men sen så kommer ju droger som förstör människokroppen på riktigt. Där är ju, det finns ju mycket som helst. Och idag är det ju en djungel och man är ju nästan livrädd för ens barn och barnbarn ska hamna i det träsket. Mm. Ja, jag instämmer med vad han sa. Precis. Har ni någonsin använt droger eller känner ni någon som har tagit? Det är alkohol, det är snus. Det är den typen av droger. Inte något mer. Nej. Inga tunga olagliga droger. Nej. Nej, lite mer sån här, vad ska vi säga, lugnande medel så har jag haft kompisar som har tagit så. Som man kan ta på recept. Nej, då menar jag inte antidepressiva utan nej, kanske lite olagliga. Ja, lite olagliga, så det har jag varit med om. Mm. Men inte du själv? Nej, inte jag själv. Nej. Men däremot kan jag känna att en gång så blev jag, tror att jag blivit drogad på en bar själv faktiskt. Mm. Shit. Var det här i närheten? Nej, det var, vi kom från Jönköping. Tror ni att droger är ett stort problem i samhället idag? Jag tror att det är ett gigantiskt problem och dessutom så tror jag tyvärr att den yngre generationen förskönar drogproblemet. Alltså att man tar lite lätt på det. Jag tror att även om de flesta människor kanske kan ta droger, kan klara av att hantera det, så är det alldeles för många som i livet, längre fram i livet kommer lida av det och kommer straffas. Kroppar kommer må dåligt, familjer kommer må dåligt, man kommer misslyckas kanske i sitt liv totalt. Så att droger är ett gigantiskt samhällsproblem. Mm. Det märker jag som högstadielärare att det börjar ju redan där när de går i 8 och 9. De har det i skåpen och de langar och de åker fast för större, alltså de hamnar i klistret och blir... Alltså de har ett hot mot sig från äldre människor redan när de går i 8 och 9. Det är lite otryggt. Mm. I lilla Jönköping till och med. Ja. Vi hade en dam lite tidigare som berättade att hon för att lösa kanske, eller för att folk ska få mer information om droger, så tycker hon att det skulle börja i skolorna. Har ni någon liksom, jag har för mig att i skollagen så står det att det ska finnas information om droger till ungdom, men tycker du att det finns den liksom tillgängligheten för dem? Absolut, inte tillräckligt. Det har faktiskt gått neråt. Det var lite mer populärt för typ 10 år sedan. Men nu, då hade vi poliser och alkohol. Eller gamla missbrukare, det tog ganska bra kan jag säga, som kom och... Jag minns ju när våra barn är i 30-årsåldern. Och när de var tonårsåldern så då var vi på såna här drogmöten och tillfällen på skolan där man pratade. Och då var ju det i ropet det här med att röka vattenpipa. Och då, det tycker man är ganska oskyldigt, men det var redan där förstod man allvarligt med den typen av problem. Så det är, jag säger så här då, jag tror inte samhället hinner med att hantera alla dessa droger som ploppar upp på marknaden. Det här med godisdroger, det är enkla grejer att få tag i. Man är inte ens förstå att det är en drog förrän den är ute på marknaden. Så man är ju orolig. Nej, informationen har gått neråt tycker jag. Ja. Ja, och jag tror att ska man lösa det här, då måste man stifta vissa lagar och regler för hur man kan hantera droger, vad man får ta in. Och då pratar jag inte om att tullen ska stoppa, utan man måste även förstå att det mest naiva man säger, det här är bara någon godisdrog eller det är någon drog som man kan dricka eller det är ofarligt. Jag tror man måste stifta lagar väldigt tidigt. Mm. Det är det bästa. Du vet, nu kanske du redan har svar på den här frågan indirekt, men
Tror du att droganvändning kan ha positiva effekter? I så fall vad? Nej, men, ordet drog, det jag nämner, det är alltså, droger som är olagliga, kriminella, tror jag inte har positiva effekter. Däremot så att dricka alkohol i en viss mängd med kontroll har historiskt sett inte alltid varit negativt. Och man vill inte säga att det är positivt, men det kan ibland vara ett sällskaps... man kan lära sig kommunicera med människor, vad man blir tryggare. Men väldigt försiktigt att använda ordet positivt. Däremot så kan det, man använda det med klokskap, så tror jag att vi människor ibland kan finna en liten avslappnad njutning. Ja, kan jag ha rätt? Om jag ställer så här då, det finns många som förespråkar att till exempel marijuana ska användas i medicinsk bruk. Till exempel att det sägs kunna bota folk med Parkinson och lugna ner dem. Vad tänker ni kring det? Ja, pratar vi medicinskt och det finns kontroll på den. Det är någon som vet att det här är medicinskt effektivt. Folk mår bra. Då skulle jag aldrig kunna säga, jag skulle inte säga nej. För egentligen alla typer av mediciner vi tar är någon typ av drog, eller man slappnar av, eller man kommer in i någon annat mood. Men det är ju fortfarande bara någon slags dämpande för en problem man har. Jag har till exempel problem med höften och jag äter just nu mediciner för att hindra smärta i min höft. Och kan det här hjälpa människor som mår dåligt, så kanske det kan vara bra. Men att bara ta det för att man ska ta det, nej. Har ni någon gång varit i en situation där droger har tagits men ni inte deltagit liksom? Vad gjorde ni då? Jag tänker kanske en situation där någon i er närhet eller vad som helst kanske har tagit droger och ni valde att nej, jag vill inte vara med liksom. En gång, men jag var väldigt ung då, typ 19 år. Då rökte mina kompisar hash och det är liksom bara no-no för mig. Och det slutade med att den personens hund anföll sin egen ägare för att hon hade tagit hash. Och då gick jag därifrån. Så nej, aldrig skulle jag, aldrig. Sen kanske vi är gammalmodiga. Det kan mycket väl vara så. Men jag tror ändå så här att, eller så har man har varit naiv och blundat, inte tänkt på det. För jag har aldrig hamnat i de där situationerna. Och jag är trygg i mig själv, jag behöver inte det. Men jag säger ju inte att... Många människor, unga människor, våra döttrar, ingen aning om vad våra döttrar har gjort. Men jag hoppas att de förstår risken med att börja hantera droger och sitta på krogen där det kanske florerar mycket droger. Så är det. Mm. En sista fråga bara. Hur många barn har ni? Två. Okej, har ni känt att ni har behövt informera dem eller har ni gjort det under deras uppväxt eller har ni liksom inte känt det behovet? Men vi har nog pratat med dem ganska öppet om det. Det roligaste var när jag hade på skolan en stor föreläsning om hur farligt vattenpipa är. Och så kom jag hem och dammsuger och hittade en vattenpipa under sängen. Och fick fullständigt spel. Men de säger då, det är bara så här frukter, sa de då. Det är en klassiker. Så att vi har nog varit nära det också. Men jag tror också att vi har inte försökt hindra, men vi har försökt informera våra barn. Ja, ja det går inte att hindra. Nej. Tvingar man någon och försöker förbjuda, allt som man förbjuder blir spännande och nyfiket. Men om man talar om att det här är inte lämpligt så kan man kanske klara det. Mm. Jag håller med er. Men tack så mycket för att ni ville vara med. Hoppas ni är i bröder. Feelingar. Ja, jag ser det. Okej, jag står här nu med... Vida. Hur gammal är du? 20. Vad är din liksom uppfattning om droger? Din åsikt? Det är onödigt, tycker jag. Har du någonsin använt droger eller känner du någon som har tagit? Jag har aldrig tagit, men jag känner några som har tagit. Vad har de tagit då? Lite allt möjligt. Men ja, gräs. Mm. Det vanliga, precis. Vilken drog tror du är vanligast bland unga människor? Jag tror att det kan vara kokain och gräs. Tror du att droger är ett stort problem i samhället idag? Jag tror att det är ett jättestort problem. Mm. Har du märkt det själv?
Jag har inte märkt det, men man hör ju på nyheterna och jag kan tänka mig att det är ett jättestort problem. Tycker du att det finns tillräckligt med information om droger idag till folket eller sådär? Jag tror man gräver i det, finns säkert det. Men jag tror att man mörklägger, jag tror att det är mer normaliserat än vad man tror. Så att man mörklägger lite det för att det är så mycket i vardagen. Har du någon gång varit med i en situation där det har varit droger inblandade men du själv kanske inte har tagit eller kanske känt press att du behöver ta liksom grupptryck? Ja, absolut. Det har ju funnits i min miljö. Men jag tror man bara får bestämma sig och vara stark i sin åsikt. Men ja, självklart finns det väldigt mycket grupptryck runt det. Men har du varit med om det? Inte om grupptryck just. Jag, i min krets använder man nog inte det så mycket att det blir press. Men jag tror att om man hamnar i fel kretsar så, och det liksom används flitigt, så är det nog väldigt lätt att man hamnar där själv. Vad tror du är orsaken till att människor tar droger? Jag tror typ att det har blivit så vanligt som alkohol nästan. Att det är så här, det är en kul grej. Livnar upp stämningen lite. Man känner lite gemenskap ifall alla andra tar det. Tror du det finns några positiva effekter av droger? Nej, absolut inte. Men jag tror att folk som tar det, det kan väl ge en tillfällig lindring av smärta och jobbiga känslor. Och det kan väl, vissa personer kanske att det livnar upp, tycker att det livnar upp stämningen lite. Jag förstår. Mm. Tycker du att droger borde legaliseras? Varför eller varför inte? Jag bortser från din tröja som står där. Så I say no to drugs. Ja, nej, jag tycker inte att det borde. Nej, absolut inte. Jag tycker att det är väldigt bra att det är olagligt. Det borde inte bli mer av det. Det här kanske är en jävligt stor fråga. Men man har ju sina egna idéer och tankar liksom. Men vad tror du skulle vara en bra lösning på att liksom få människor att inte ta droger? Oj, alltså om man, ja, jag vet inte, men om man typ skärper så att det inte kommer in liksom i landet. Det kanske inte hjälper det stora hela, men om man bara skär ner på liksom vart det kommer inifrån så kanske det någorlunda förbättras. Tror du en grej skulle vara att om man skulle informera mer om droger i skolor och sådär? Skulle det vara en grej? Jag tror att om man visar upp mer av verkligheten kring det, att det inte är en rolig grej utan det är liksom, det är livsfarligt och hur lätt det är att hamna där, så tror jag absolut att i unga åldrar att det kanske påverkar uppfattningen om det. Vilka konsekvenser tror du droger har på individen? Jag tror att det kan påverka ens privata ekonomi väldigt mycket. Det är väldigt dyrt med droger och det är väldigt lätt att man hamnar i ett beroende. Jag tror att det kan påverka ens nära relationer. Att jag tror att drogerna kan komma före liksom vänner och familj. Så jag tror att det kan påverka typ allting väldigt negativt om det går snett. Bor du här på Stureplan? Ja, yes. Man har hört att det är ganska vanligt med kokain på Stureplan. Men är det vanligare än vad man tror liksom, eller vad ser du på den grejen? Jag är från Göteborg så att jag har inte bott här jättelänge. Men det är väl mer att man får höra från andra som kanske är från Stockholm eller som bor här. Men jag själv har inte lagt så jättemycket märke till det. Men jag tror att det, som sagt, det mörkläggs nog mycket. Det är ingenting man går ut på stan och bara flashar med precis. Det är väl någonting man håller lite low-key i sådana fall. Så jag har inte märkt det än. Ja, ja, men tack för att du ville vara med. Ja, tack själv. Ja. Det var då sista intervjun för den här videon. Jag hoppas att ni gillade det här konceptet vi hade och att ni, ja, men fick höra lite olika perspektiv kring droger. Glöm inte att lämna en like och en kommentar och följ oss på alla sociala plattformar vi har. Vi heter I Say No Drugs överallt. Och så ses vi i nästa video. Hej då!